Hej och välkommen till kapitel 4 i matematik 5000, matte 2b, matte 2b i bok samt egentligen matte 2c. Men ja, det avviker lite i matte 2c, så jag gör en annan. I matte 2b och matte 2b i bok så har ni den här som ingår i kapitel 4, till exempel i statistiska metoder så kommer vi att lära om sammanställning och presentation av mätdata, till exempel. Vad innebär för en population, stickprov och urvalsmetoder. Vi skulle titta igenom också om några fällkällor vid statistiska undersökningar. Det finns många källor, men vi ska bara titta på några av dem. Läges- och spridningsmått. I matte 1b så gick vi igenom lite om lägesmått. Så median och typvärde och medelvärde, förlåt. Det kom inte fram direkt ordet. Medelvärde. Men den här i 2b så kommer vi att titta även på några spridningsmått, till exempel varians, kvartiler och sådana. Och sen vi har standardavvikelse som är den mest använd som spridningsmått. Sen vi skulle tillämpning till standardavvikelse så kommer vi att lära oss om normalfördelning. Så vad är egenskaper hos normalfördelat material? Det är rött där, men jag vet inte. Jag vet inte, kanske det inte ingår i deras ord förut då. Och sen vi har modellering, korrelation och regression. Som någonting att göra egentligen med kapitel 1 med linjär korrelation eller sånt. Men. Okej, ni har bakgrund om det i alla fall, så ni kommer att klara er. Sen jag kommer att sammanfatta. Jag kommer att berätta vad ni måste kunna. Diagnos 4 kommer jag att lösa också. Och blandade övningar, 4 blandade övningar, 1-4. Alla uppgifterna jag kommer att försöka att göra också. Så att ni kan titta när ni är hemma och försöker att klura ut kapitel 4 då. Och sen här är centralt innehåll. Varför måste ni lära den här? Enligt Skolverket så här är vad de vill att vi går igenom. Du och jag. Statistiska metoder för rapportering av observationer och med data från undersökningar. Metoder för beräkningar av olika lägesmått. Som jag har sagt, medelvärde, median och typvärde. Metoder för beräkningar av olika spridningsmått, inklusive standardavvikelse. Egenskaper hos normal fördelat material. Orientering och resonemang kring korrelation och kausalitet. Då. Ni kommer att titta sen att det inte på grund av att de är korrelerat. Men det finns också kausalitet också vi måste ta hänsyn till. Och sen vi har statistisk regressionsanalys. De som vi kommer att måste kunna i det här kapitlet. Och lycka till och välkommen. Hej.